där jag sjöng Mimis aria i Bohem och Gilda Rigoletto. Ja, ända fram till operetter och sånt. Oj, så och det gick väldigt så bra. Långt ner. Det är så långt ner. Ha. Nej då, det är inte långt ner. Nej. Men i alla fall, det gick väldigt bra och jag fick fin kritik. Men det märks ju inte en millimeter i en Stockholmspress, till nej. Exempel. Nej. Och sen har jag jobbat med operettcaféer och med Sollentuna. Och så har du gjort en skiva. Och sen så har jag gjort en platta. Läs du passa på nu. Ja. Jag har faktiskt gjort min debutsingel och den har gått över förväntan. Jag är väldigt överraskad, den har gått bra. Jag har sålt den upplaga jag tryckt upp. Jag har producerat den själv och det var mycket arbete. Mm. Att lära sig vad NCB, Sami och Stim är. Beställa tid för gravering, pressning, ja, för etiketter. NCB, några cellulosa... Nej. Inte riktigt. Nej. Nej då, det är musikaliska rättigheter det gäller. Så det har varit mycket arbete. Var det svårt att få till stan den här skivan då? Det gjorde du själv? Ja, det gjorde jag själv. Jag blev erbjuden av ett bolag som ville betala mig en viss procent. Men jag upptäckte att om jag hade tagit den procenten så hade jag gått med förlust på 15 000 även om de hade sålt alltihopa. Mm. Och det kan man ju inte direkt börja med. Apropå vad vi talade tidigare om yrkesval, har du valt det här yrket själv? Ja, det har jag gjort. Du visste hur du skulle bli det. Har du tjänat igen vad det kostade, utbildning eller? Det är väl svårt att säga. Det kan verka så för oss artister att vi har väldigt bra betalt om vi gör typ ett sånt här jobb. Mm. Men många har av oss... Det? Ja, det har vi väl. Ja. Vi ska inte klaga. Nej. Men det kanske är så att man bara har då ett jobb på en månad eller två. Ja. Så det är rätt hårt. Det är ett latmansgöra då alltså? Nej, det är det inte. Det gäller att hålla igång hela tiden. Nej, jag vet det. Jag tycker faktiskt att under de här åren som jag har varit hemma, att jag dels har fått vidgade vyre utvecklat mig i rösten. Rösten bär mycket bättre nu tycker jag. Tack vare barnen, ser du. Ja, det är säkert. Men studieskulder och sånt, det får ni inte oftast? Jo, det får vi. Vi har ju jag hade tre års utbildning på. Så du har studieskulder? Det har jag fortfarande. De är indexreglerade, de går ju aldrig ner. Nej, ja men du har ju tiden för dig. Har jag det? Ja. Vi ska sjunga, vänta, vad var det du hade valt nu igen? Skoputsarvisan, den är svår den. Ja. Den. Faktum var ju att när vi julen kom från Montmartre så kanske den inte blev lika känd som Cirkusprinsessan och Tjaddasfurstinna, men den var inte sämre. Det var bara det att ljudfilmen kom och konkurrerade då på 30-talet. Nu tar vi och putsar skorna förstår du, för annars lider klockan ifrån mig. Yes.
Drömmer tillbaka.